Johan Thurberg, i slutet av augusti vigdes du till biskop i Lunds stift. Hur tycker du att den här första tiden har varit? Mycket spännande. Och ja, allting fortsätter ju som om ingenting hade hänt på ett sätt. Det är antagning av nya prästkandidater, det är diakonvigning, biskopsmöte, kyrkomöte och så vidare. Så jag får försöka hoppa in i det som sker och samtidigt försöka lära mig vad det är att vara biskop. Så det är allting på en gång. Så det är spännande. Vilken typ av frågor kommer vi att se dig som mest aktiv inom? Jag känner lite grann att som församlingspräst så har jag ju arbetat i en riktning och jag fortsätter i samma riktning fast nu som biskop för stiftet och inte bara en församling. Jag har ju arbetat med att kyrkan ska vara synlig i samhället, kyrkan som en naturlig del av samhället och som en part som människor ska kunna känna förtroende för och trygghet i. Jag har arbetat för att gudstjänsten ska vara levande och en kraftstation dit man kan komma och dit man kan bli utsänd ifrån, ut i världen. Jag har arbetat för att arbeta med Bibeln i olika sammanhang, i grupper, fördjupa sin tro. Både som medlem i församlingen men också de anställda och prästerna ska kunna fortsätta att fördjupa sin tro för att kunna ge vidare till andra i församlingen. Så de frågorna och kanske några till kommer jag att fördjupa mig i och jobba vidare med. I Lunds stift så har vi ju en vision som heter Bottna i nåden, skapa i världen. Vad betyder det för dig? Ja, det tycker jag passar mig väldigt bra. Och de gångerna jag har varit ute och pratat nu senast så har jag egentligen från ett annat håll pratat om samma sak. Nämligen att vi som kristna har ett behov av att samlas. Tillsammans stötta varandra, komma närmare Gud, få kraft, men att inte stanna i den här lilla follan och bara njuta av att vara tillsammans och samla kraft, utan att sen sändas ut i världen där vår uppgift är. Gudstjänsten i det nya handbokförslaget har ett rytm som jag trivs med. Samling, ordet, måltiden, sändning. Och det är liksom en pendelrörelse. Samlas tillsammans, sändas ut i världen. Och det är för mig visionen. Bottna i nåden, samlas hos Gud, vara den jag är, bli accepterad för den jag är hos Gud. Skapa i världen, ut och verka i hela världen. Och hur gör man det rent praktiskt? Det gör alla människor var och en utifrån sina förutsättningar. En del gör det i sina yrken och sina arbeten som busschaufför, lärare, sjuksköterska eller som medarbetare i kyrkan som diakon, pedagog, musiker, präst, vaktmästare, ekonom och så vidare. Men det kan också vara i enskilda uppgifter som man brinner för och som man känner att det här vill jag ta tag i. Med frivillig engagemang eller vad det nu kan vara för någonting. Och där är vi olika och det är bra. För då kan vi kristna kan finnas med i samhällets alla sammanhang. Händer det att du får nypa dig i armen någon gång för att påminna dig själv att ja, men jag är faktiskt biskop? Ja, det kan kännas lite overkligt emellanåt. Det kan du göra. Någon gång när jag har sett mig i spegeln på väg hit så har jag tänkt, va? Vem var det? Är det den lila skjortan du inte har vant dig vid? Det kan väl vara lite grann så, ja. Och livet som församlingsherde då i Karlshamn, är det en tid du saknar? På ett sätt så saknar jag det, ja. Det finns en puls i att vara församlingspräst. En närhet till församlingen som jag på ett sätt kan sakna, ja. Och sen saknar jag ju enskilda människor som jag har trivts med att arbeta med och vara med. Och så är det i livet. Det rullar vidare och mötas och skiljas i livets gång. Men det är inte så långt till Karlshamn. Ibland möter man dem, ibland här i Lund och ibland är jag där. Alla biskopar brukar ju ge ut ett herdarbrev och det gäller ju även dig. Hur går det så här långt? Jag skriver och skriver så fort jag har utrymme för att göra det rent tidsmässigt. Och jag jobbar på och hoppas att kunna bli färdig rätt så snart. Men jag vet inte riktigt när jag blir färdig. Det beror på hur mycket jag hinner. Och vad kommer herdarbrevet att handla om? Det får vi se. Lite grann får man hålla inne med så länge.